and begun. God morgon. God morgon. Här ni prov. Bra, Markus. Vad roligt att se att du satsar på skolan. Vad är det här för kaffekokare? Den är ny. När har du köpt den? Igår. Den ser dyr ut. Jag stickar då. Du måste berätta hur det gick sen. Ja, hej då. Vänta, Markus. Vad är det? Du är smutsig om handen. Nej. Jo, så där kan du inte gå. Titta själv. Nej. Vadå nej? Jag är inte smutsig. Ja, men jag sa ju visa. Nej. Alltså, sluta fåna dig visa. Okej. Okay. Vad är det? Vad är det här? Vilket då? Du har ju skrivit i handen. Det har jag. Jag har skrivit i handen. Ah, det är ett telefonnummer jag ska komma ihåg. Go, went, gone. Begin, began, begun. Utländskt telefonnummer. Det här är engelska verb. Är det? Swim, swam, swim, swim. Det är ju fel. Va? Det heter swim, swam, swam. Det är sant. Herman, jag tror nog att du får tala med din son om ärlighet. Så förbannade kaffekokare. Varför har du skrivit i handen? För att vi har prov. Men kan du ju fuska för det? Eller vad, Herman? Va? Vad gör du? Kokar kaffe. Det här är enda sättet för mig att klara det här provet. Med fusk kommer du ingenstans här i världen. Den enda du lurar är dig själv. Vadå? Jag gick nu inte på det här. Jag såg ju att jag hade skrivit i handen. Nu tvättar du bort det där. Nej. Jo, nu gör du som mamma säger. Vad var det du sa? Kan inte jag få ha det bara det här provet? Jag lovar att jag läser till nästa. Tvätta bort det nu. Okej. Sådär. Ordentligt. Ni tvingar mig att tvätta bort den enda begåvningen jag har. Nöjda. Det är för din egen skull, Markus. Blev det någon kaffe? Jag kan inte riktigt se det härifrån. Wow, vilken fin klänning. Vem har du lånat den av? Jag har köpt den. För vems pengar då? Mina. Mm. Är det här ett serienummer eller? Nu är det prislappen. Är du inte klok? Va? Men tycker du inte om den? Först en svindyr kaffekokare och sen en ännu svindyrare klänning. Vad håller du på med? Lugn. Det är lätt för dig att säga. Det är du som borde lugna ner din köphysteri. Men det går bra för Falkens världsmöbler. Går det? Jo. Ni kommer inte att tro det. Ja, förmodligen inte. Vad är det som har hänt? Ni kommer aldrig att tro det. Berätta. Det är helt otroligt. Ingen kommer att tro att det är sant. Men nu är du tjatig. Vad är det som har hänt? Jag är bjuden på galamiddag till presidenten. Nä. Jag sa ju att ni skulle tro det. Det är ju helt otroligt. Får jag se? Visst är det fantastiskt. Och det kommer posten. Nej, men det är ju helt osannolikt. Att det kommer posten. Hur har du blivit bjuden dit? Ja, här vi kanske behöver lite fräscha flickor från Österbotten. Grattis! Det är helt fantastiskt. Vad ska du ha på dig? Du måste hjälpa mig. Jag har aldrig varit hos presidenten förut. Vad har du tänkt dig då? Jag vill vara lika fin som du. Tack, Laura. Den där klänningen är underbar. Nu är den inte. Synd att inte jag ska dit. Ska jag få låna den? Ja, den är nog helt ny. Och jag ska till presidenten. Den är jättedyr. Ja, men skulle det inte vara roligt att ha en klänning som har varit och hälsa på presidenten? Jo. Finns det kaffe? Men jag har lite svårt att se det härifrån.
Jo, Evert, vår middag på fredag. Ja. Vi måste flytta den. Det har kommit lite annat emellan. Jaså. Jag är hemskt ledsen, men det är ganska mycket middagar och så nu. Ja, då tar vi den en annan dag. Ja, för nu på fredag så ska jag på en annan middag. Håll i här. Ja, du kanske vill veta med vem? Nej. Ja, jag ska på middag med Tarja. Jaså. Jag och Tarja ska på middag. Ja, du sa det, ja. Jag och Tarja Halonen ska på middag. Akta tavan. Jag ska äta middag med presidenten. Med Tarja Halonen? Ja. Är det sant? Ja. Ja, ser du, henne gillar jag verkligen. Gör du? Ja, hon är en bra president. Ja, och bra smak har hon ju också när det gäller att välja middagsgäster. Ja, tänk att du ska äta middag med Tarja Halonen. Mm. Hon har en stor gala middag. Tänk att få träffa Tarja Halonen, alltså det är en ready kvinna. Eller, vad är det som är så redigt med henne nu då? Hon är... Ja, inte vet jag. Nå, säg nu. Det är någonting med henne. Det är hennes... Ha, du kanske hellre vill äta middag med henne. Tror du att det skulle gå? Det skulle vara väldigt trevligt. Kan du inte fråga henne? Oj, hördu, det kan nog vara lite svårt det. Vi har nog lite andra saker att diskutera om. Hennes hår. Det är det som jag gillar hos henne. Det är snyggt. Stina, nu får du väl ge dig. Har du köpt en ny cykel också? Titta här. Vad är det här? Vårt senaste kontoutdrag. Men det här kan inte vara vårt, det är alldeles för mycket pengar. Falkensvärlds möbler. Men det här är ju inte sant. Jag säger ju att det går bra för oss. Men att det skulle gå så här bra. Visst är det underbart. Ja, men det här betyder ju att vi kan köpa en Orbitrek. Hembil. Nej, en hembil. Ja, men jag behöver en Orbitrek. Hur ska jag annars kunna hålla mig i trim? Ja, men jag har alltid önskat mig en hembil. Vänta. Vi kan skaffa båda två. Kan vi? Skål. Ja, det kan vi ju. Vilken bra idé, Stina. Blunda. Ah, jag blundar. Blunda så får du se. Jag blundar. Blundar du, gulla? Jag blundar. Du måste blunda. Jag blundar. Blunda. Jag blundar. Sätt fram händerna. Tada! En Stratocaster! Och jag alltid önskar mig en sån! Nå, hur gick provet? Nå, vad tror du? Men det är bara att bita ihop tänderna och läsa mera nästa gång. Det viktiga med idag var att du var ärlig. Fast du inte hade läst. Jo, och imorgon måste jag göra om provet. Tack ska du ha. Det är helt utmärkt. Då har du verkligen chansen att lära dig. Hej, de som inte klarar av provet måste gå om kursen. De som inte klarar av kursen måste gå om klassen. De som inte klarar av klassen måste gå om skolan. Och de som inte klarar av skolan måste gå om livet. Då har du någonting att arbeta för. Jo, nu läraren tycker inte om mig. Inte en chans att jag klarar det. Markus, kom ihåg. Ärlighet varar längst. Ärlighet suger. Hur många var det som inte klarade provet? En. Jaha. Det var jag. Ja. Det är omöjligt. Det går inte. Jag kommer aldrig att kunna lära mig det här tills imorgon. Jag vill inte gå om. Jag hatar engelsmän. Jag förstår det. Varför ska de ha konstiga, oregelbundna verb? Varför kan inte de ha vanliga som vi? Jag vet inte. De är kloka. De kör på fel sida om vägen också. Varför måste vi lära oss just engelska? Rock and roll boys, here I come! Hur ser jag ut? Du är... vad heter det nu? Patetisk. Just det. Cool. Clapton, throw yourself in the wall. Here I come, Herman Jansen.
Men nu är engelska ganska viktigt. Jo, men varför blev det just engelska? Varför? Det är orättvist. Kan det vara något annat språk? Vilket då? Inte vet jag. Norska eller något. Du måste hjälpa mig. Hur då? Inte vet jag. Du får ju nästan alltid all rätt. Vad är din kicka? Jag läser. Alvar, hur gör du? Jag pluggar. Jo, då finns det nog inte något annat sätt. Nä. Du vet att jag inte kan plugga. Jag är allergisk. Du är lat. Hur gör du? Okej, steg ett. Sätt dig. Steg två. Oregelbundna verb. Steg tre. Läs. Måste vara så där sträng. Give me a broke. Vad har hänt med ditt hår? Nå, det är sånt här som gäller i Helsingfors nu. Aha. Visst är det fint? Ja, det... Ja. Det är intressant. Och? Och... Herman, kom ska du få se. Är Laura fin i håret? Visst är du fin, du kan vara riktigt nöjd. Får jag gå tillbaka och spela gitarr nu? Där ser du, det är jättefint. Det känns helt rätt. Eller vad, Markus? Va? Vad tycker du om mitt hår? Men, säg ärligt. Helt ärligt? Nej, jo. Säg ärligt vad du tycker. Nå, ärligt så tycker jag att du ser ut som en golvmopp. Golvmopp? Jag sa ju att jag är allergisk, det kliar överallt och jag fattar ingenting. Markus, jag måste få tala med dig. Om vadå? Zacharias, gå till ditt rum. Det här är mitt rum. Det här är hans rum. Jag måste få tala ensam med Markus. Gå till någon annans rum. Okej, ta lugnt. Nå, vad är det? Varför var du oförskämd mot Laura? Vad jag? Du sa att hon såg ut som en golvmopp i håret. Ja. Men varför säger du sånt åt min bästa väninna? För att din bästa väninna såg ut som en golvmopp. Men så säger man ju bara inte. Hey, Laura bad mig svara ärligt på vad jag tyckte om hennes hår och det gjorde jag. Markus. Hej, det är ju du som har sagt att man ska vara ärlig i alla lägen. Det finns tillfällen då det inte riktigt passar sig att vara helt ärlig. Hopp, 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 hopp. Hold your horses. Hur ska du ha det? Ska jag vara ärlig eller ska jag nä? Du ska vara ärlig. Ska jag alltid vara ärlig? Ja. Nä. Hur ska du ha det? Man kan inte alltid vara helt ärlig. Om det finns risk att man sårar andra människor. Laura såg ju förskräcklig ut. Nej. Jo, det gjorde hon. Jo, men det hör inte hit. Ibland får man ta till vita lögner. Vita lögner? Ja, lögner som inte sårar någon. Eller skadar någon. Eller det är lögner som inte... No, som skadar mindre än sanningen skulle göra om man inte skulle ljuga. Cool. Det är engelska. Det betyder kallt. Sa han golvmopp? Är du nöjd nu? Ja. Tror du att jag kan gå till presidenten så här? Ja. Jag kommer att göra bort mig. Katastrof. Nå, inte det väl så farligt. Hur kunde du göra så här mot mig? Vad har jag gjort? Det var du som sa att Tarja Halonen är fin i håret. Hon är fin i håret. Fin i håret. Men det är inte jag. Nej. Jag ser ut som en golvmopp, det är ditt fel. Mitt? Ja. Inte ser du ut som en golvmopp. Det här är en golvmopp. Jag vet. Vad där ser du? Den liknar ju mig. Tycker du? Och den där kan ju ta Stinas
klänning på sig och gå istället för mig. Jaha, då skulle det kunna passa. Min orbit räcker på väg. Underbart, älskling. Vet du vad, jag tror vi får den bästa ljudkvaliteten om vi flyttar på det här illa bordet och sätter den ena högtalaren här. Det blir jättebra. Jag tror faktiskt att vi skulle behöva en ny CD-spelare. Men köp en då. Jag älskar dig. Mamma, det är något konstigt med det här. Vadå? Det är fakturor. Och det här är betalningsbesked. Vad är det med dem? Ja, alla fakturor till Solman, så det är ganska många. Ja. Alla fakturor till Solman har dubbla betalningsbesked. Vi har fått 2 gånger betalt på varje faktura. Du har rätt. Men klart jag har rätt. Vad betyder det? Det betyder att vi i princip har hälften så mycket pengar som vi trodde att vi hade. När får vi den andra hälften då? Alltså, menar du att min elgitarm... Jag är rädd för det. Nej, men mamma, det är lugnt. De kommer inte att märka någonting. Vad menar du? Betalningarna kommer från olika kostnadsställen. Ja, Solmas är ett stort företag. Olika kostnadsställen? Menar du att de inte upptäcker det här? Inte en chans! Ja, men bra, då kan vi ju köpa den där CD-spelaren också. Hej, skulle någon kunna få höra mig? Jag är helt slut. Du tar så på kraften av att vara ärlig. Vi har ju inte gjort något fel. Absolut inte. Det är ju inte vårt fel att din kan hålla koll på sina kostnadsställen. Precis. Det här är den skönaste gitarr jag någonsin har spelat på. Vi måste meddela Solmans. Va? Och lämna tillbaka pengarna? Ja. Ja, men de kommer ju aldrig att sakna dem. De har ju mycket pengar som helst. De kommer aldrig att märka någonting. Men det är inte, det är principen. Men principen är den att de har mycket pengar och vi har lite. Det är inte våra pengar. Nej, men vi är värda dem. Hur mycket är det vi borde betala tillbaka? Det är mycket. Vi har inte råd att betala tillbaka om inte vi... Nej. Jag vill lämna tillbaka min Stratocaster. Den är så fin. Jag måste lämna tillbaka min Orbitrek. Och min klänning. Ja, men vad tänker du säga åt Laura? Ja, vad ska vi säga åt Laura? Ja, men vi kan inte göra så här mot henne. Hon ska ju till presidenten. Vi kan inte vara så här grymma mot henne. Hon ska bli så ledsen. Ja. Och kanske presidenten blir arg om hon kommer utan klänning. Hon kanske blir så arg att hon stänger Solmans. Ja, de kommer att vara tacksamma. Jag vet inte. Men Stina, kan vi inte för en gång skulle göra någonting som kanske inte är så där som man kanske alltid borde göra? Måste vi alltid vara så präktiga? Jag måste gå igenom de där papperna jättenoggrant. Det här måste vara vattentätt. Mm, så det kanske finns lite hopp. Ja, det finns nog hopp. Älskling, sov gott. Godnatt, älskling. Go went gone. Go went gone. Nå, vad gör ni? Det är engelska verb. Hur går det? Bra. Börja. Vi har hållit på i en kvart. Böj det engelska verbet börja. Start, stört, stirt. Det finns ett annat ord för börja. Finns det? Ja. Nå, varför det? Finns det kaffe? Ace in the pan. Begin. Va? Ja, begin kan också betyda börja. Jag böj det nu. Begin? Mm. Hur fungerar den här nu egentligen? Det är ingen som riktigt vet. Nähä. Begin. Begave. Nej. Bekant. Begin, began, begun. Begin, began, begin. Begun. Marcus. Marcus, Markis, Marka. Va? Det här går ju bra. Gärde. Herman, jag har gått igenom de här papperna fram och tillbaka för det här är helt vattentätt. Vad är det som är vattentätt? Badrummet. Ska inte vara det då? Ja, det var ju det jag sa. Det är helt vattentätt. Jättebra att du kollade det. Jag tyckte också att det läckte. Tack, mamma. För all del, det var så lätt fixat. Nej, inte. Tack för att du fick mig att inse att ärlighet var längst. Hey, jag är på gång nu. Ta en till. Hit me. Komma. Den kan jag. Ta en annan. Kör. Den kan jag också. Den kan jag bra. Ta en annan. Lägga. Putt, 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 putt. Där satt den.
Nu börjar det kännas i benen också. Visst är vi värda det här? Det är ju det jag har sagt hela tiden. Det finns människor som har kommit undan med mycket värre saker. Absolut. Mamma, jag har gått igenom alla företag som vi handlar med. Aha. Vi kan dubbelfakturera alla utom två utan att ni ska märka det. Va? Fattar du vilken skateboard jag skulle få för de pengarna? Zacharias, söta snälla du, vi måste nog prata lite du och jag. Det går bra. Gå upp på ditt rum. Jag måste tala lite med din pappa först. Varför får jag aldrig vara där jag är? Det är inte bra det här. Ja, stämmer det inte? Ja. Nej, det stämmer verkligen inte. Ja, är det bättre nu? Vi kan inte göra så här. Vi måste betala tillbaka de där pengarna. Nej! Vi kan inte uppfostra våra söner om vikten av att vara ärlig när vi själva är kriminella. Men kriminella är vi väl ändå inte? Vad är vi då? Ja, vi är inte kriminella. Det är ju bara en gitarr. Och en Orbitrack. Och en cykel. Och en klänning. Och en kaffekokare som inte ens fungerar. Det är ju ingenting. Antingen är man ärlig eller så är man inte. Men de kommer aldrig att sakna de där pengarna. Det spelar ingen roll. Jo, jag vill inte lämna tillbaka min Stratocaster. Jo, jag har bestämt mig. Ja, då har jag också bestämt mig. Den var ju ändå ostämd. Vad tänker du säga till Laura? Klänning. Begin. Vi gan, vi gone. Yes! Har du läst ordentligt den här gången nu då? Japp, nu är jag beredd. Ja, ingen fusk, Markus. No! Visa händerna. Jättefint. Lycka till, älskling. Jag är på gång nu, jag känner det. Here I came. Come. Here I come. Come, came, come. Just det. Here I come. Come, come, come. Hej, Laura. Fin hatt. Ja, du tyckte ju att mitt hår såg ut som en golvmopp. Det sa jag inte. Jag sa kanske tipptopp. Hur som helst, du är jättevacker, Laura. Tack. Jag kommer att göra succé. Om du ska vara så gammal så ska jag gifta mig med dig. Hejdå. Bry dig inte om honom. Visst är jag fin? Jo, du är jättefin. Nu är det en sak. Ja. Klänningen. Just det, klänningen. Ta av dig den. Nej, klänningen är perfekt. Nu är jag redo för presidenten. Tänk, så många kändisar jag kommer att träffa. Jo, det kommer du säkert att göra. Men nu är det så att, att det här som jag sa om att du får låna klänningen. Ja. Det har visat sig att den är lite för dyr. Stina. Du behöver inte säga det. Bra! Jag ska använda haklapp. Ha det nu så bra. Och så hälsar jag Tarja ifrån er. Hallå? Finns det någon kaffe nu då? Vi har inte tid med någon kaffe. Vi måste öka produktionen. Jag hjälper till. Hur gick provet? Very well. Klarar du det? Jep, alla rätt. Grattis! Nu behöver jag inte gå om den där kursen. Där ser du, Markus. Hårt arbete lönar sig. Och ärlighet varar längst. Precis. Vad är det? Smakar det så illa? Det smakar verkligen inte gott. Men Zacharias. Bara för att du tycker att maten inte är god så kan du inte säga det sådär rakt ut. Nå, no, varför inte? Ibland måste man ta till en vit lögn och säga att maten smakar gott fast den är egentligen äcklig. Nej, som nu. Precis. Va? Tycker du att min mat smakar illa? Absolut inte. Nej, men du sa ju just det. Sa jag? Hej, Laura. Men vad gör du här? Har du inte åkt redan? Men vad är det som har hänt? Var det håret? Nej.
Men vad är det då? Akta klänningen! Hur kunde jag vara så dum? Hur kunde jag tro att jag var bjuden till presidenten? Du fick ju ett inbjudningskort. Jo, men idag fick jag det här. Vad är det där? Nå, de har blandat ihop mig med någon annan. Det var inte jag som var bjuden. Vem var det då som var bjuden? Nå, det var någon annan. Kofi, annan. Vem är det? FNs generalsekreterare. Ah. Evert, varsågod. Kaffe finns i pannan. Nå, äntligen. Evert, vad gör du imorgon? Nå, jag äter väl middag någon gång vid 7-tiden. Ensam? Ja, så vet jag vet. Om nu inte Tarja Halonen råkar komma. Eller jag. Hur kan du blanda ihop Laura med Kofi Annan? Kofi? Det betyder kaffe. Otroligt, du klarar provet. Ja, men vadå otroligt? Alla rätt. Hur kunde du lära dig så där fort? Du var ju helt borta. Jag är ganska bra på språk egentligen. Sen när då? Nå, sen. Igår ungefär. Och du är säker på att du inte fuskar? Hey, man ska vara ärlig i alla lägen. Utan att man riskerar att någon blir lidande. Nå, det låter ju vettigt. Ja. Och jag ska bli helt sjukt lidande om jag ska måste gå om den där hopplösa kursen i det där meningslösa språket. Ja, så du fuskar? Nej, jag lite. Men du lovar ju mamma att inte skriva i handen. Ja, men jag skrev inte i handen. Nå, vad gjorde du då? Jag skrev på armen.